välkommen till kökets middag. Jag älskar att ha picknick med mina barn på sommaren. Och jag tycker att en macka är den perfekta picknickrätten. Idag ska jag göra en krämig tonfiskröra som jag kommer fylla i ciabattabröd. Jag kommer rosta bröden lite grann så att mackan inte blir så här soggig. Och jag kommer hålla det väldigt enkelt. Jag börjar med att röra ihop min röra och sen ska jag rosta bröden. Jag börjar med majonnäs. Och jag kommer även ha i färskost. Färskosten med majonnäsen är riktigt god. Och jag tycker det får liksom en bra konsistens på röran. Det blir så här riktigt krämigt och gott. Och jag gillar ju när det är sting. Så jag har chilisås. Men du kan välja här. Vill du ha stark chilisås, då tar du liksom en med riktig hetta i. Vill du ha mild, då tar du mild chilisås. Jag har i kapris, alltså det tillför väldigt mycket till den här röran. Det är liksom sälta, väldigt mycket smak. Jag har även tonfisk, den är väl avrunden och jag har tonfisk i vatten. Om du inte gillar tonfisk så går det jättebra att ha kyckling. Kanske har du rester över från gårdagens middag. Jag brukar ha grillat halloumi eller räkor. Och grönsakerna kan du också, du kan ha i så här hackat paprika. Du kan ha i lite vad du vill, vad du tycker om. Och jag håller det enkelt med tonfisken. Och nu ska jag hacka rödlöken fint och pressa i lite citron. Fantastiskt gott, lagom med hetta. Passar både barn och vuxna. Nu ska den här gotta sig i kylen lite grann. Under tiden ska jag förbereda bröden. Ciabatta är ett italienskt bröd. Väldigt gott, det har så här frasig yta, saftigt i mitten. Ett perfekt bröd att fylla. Ibland brukar jag baka eget bröd och ibland köper jag det. Man kan hitta jättefin ciabatta i bagerier. Jag kommer dela det på längden så här. Ringla över en olja vi använder allt för sällan, en svensk olja, kallpressad rapsolja. Den har lite så här nötig smak. Ringla över bröden, rosta det i ugnen så brödet får en frasig insida och sen kommer jag fylla det med min tonfiskröra. Det finns nog inget tråkigare när man har satt sig ner, ska precis njuta av sin macka och så är den så här soggig och vattnig i mitten. Det vill vi inte ha. Så ett tips, det gör jag ofta när jag går på picknick med min familj. Packa ner röran i en burk och ta med ugnsvarma bröd i en papperspåse. När du sätter dig ner, det är då du kan montera ihop din macka. Då behåller du den här frasigheten. Jag vill ju ha lite frasighet och det är därför jag rostar dem lite grann i ugnen så de får en fin yta i mitten. Nyrostade bröd, de har fått en härlig frasig yta. Och om du ska äta det här direkt, montera ihop din macka, sätt dig ner och njut. Om du ska ut på en picknick, packa ihop dem var för sig. Montera ihop mackan på picknickfilten och njut. Receptet, det hittar ni hos köket.se. Hej då!